Min kära dotter, detta är min bekännelse för dig. Du kommer nog inte gilla det du hör. Och det kan jag säga. Men då du vet sanningen nu i alla fall. Jag är för gammal för att bry mig, men jag vill tala om din bror. Året var 1973. Föddes din bror. Jag och min hustru var glada. Så glada när du kom till världen. Men allt förändrades när du var som du var. Det var som att du var arg på världen när du kom. När du föddes, min son, var det alltid arg. Från första minuten. Du skrek och skrek. Det fanns inget som kunde mer eller mindre lugna dig. Din ilska var något som vi försökte vänja oss med, men det var svårt. När du blev äldre så insåg vi att det var något allvarligt fel med dig. Men även om vi gick till dessa utvecklingstrappor för dig så var du normal enligt läkarna. Det som gjorde det svårt var när du ville ha bröstmjölk av din mamma och du bet henne. Du bet så hårt så att du började blöda. När du blev större så kunde du röra dig på ett sätt som vi kunde inte förstå. Men ditt leende, det här leendet du hade på läpparna var verkligen kusligt. Du kunde med ett leende på läpparna dra ner blöjan och kissa på golvet. Du kunde ta avföring från din blöja för att smeta in det på ställen som vi märkte mycket senare. Vi gav dig all kärlek, men du verkar inte kunna ta emot den. Det var som om du var en maskin utan någon känsla alls. Du gjorde oss verkligen oroliga. Du har föräldrars kärlek. Men när du blev arg så tog du leksaker och slet dem med sönder. Det som gjorde oss rädda var den dagen du hittade knivar i köket. Jag kommer in i köket och ser hur du håller en kniv som du riktade mot mig. Min son, lägg ner kniven. Varför? För att du kan göra någon illa. Varför? Lägg ner kniven. Kom och ta den. Jag försökte ta den ifrån honom, men då hade han en mindre kniv som han satte i min arm. När jag såg blodet rinna ifrån mig så log fan han ännu mer. Vad är problemet, pappa? Du ska inte... Ska inte vad? Du... Pappa? Jag hatar dig. Det skar mitt hjärta när han sa så. Jag vet att han aldrig har sagt att han älskar mig. Men när jag är verkligen rädd för honom. Jag kommer ihåg en natt när jag vaknade upp och ser att han lutar sig över sängen. Han höll en kniv rakt över mig. Vad gör du? Vill du dö, pappa? Nej, det vill jag inte. Är du säker? Ja. Ska jag mörda mamma då? Nej! Nu är du elak. Lägg ner! Han tryckte in kniven i min axel och sprang utifrån rummet. Min fru var en sjukvårdare så hon kunde lösa många av våra sår. Jag kan säga att vi låste dörren. Vi låste in alla vassa föremål som kunde användas emot oss. När han var 9
höll han på så där. Vi kunde inte ta honom ens till hans vänner då han slog dem alltid. Han var elak emot dem. Och i skolan ville de inte ha honom utan han blev utsparkad av flera skolor. Vi försökte med hemskola men det gick så där. Efter den 5:e läraren så gav vi mer eller mindre upp. Han var helt omöjlig men det var inget som vi vågade göra något emot honom. Det var som att han var ren ondska. Men han var ju lycklig. Han lyckades få tag i på saxar som han hade på sitt rum. Och när man försökte komma in så kastade han dessa mot dörren. Jag slutade fråga eller knacka på hans dörr efter ett tag. Han verkade även vara besatt med eld. Då jag fick rapporter hur han hade eldat upp ett djur genom att lura in den till honom och sedan låtit tändvätska falla över den och tänd på den. Han var så lycklig när han såg det här. Han lyckades på något sätt när han var 12 att få tag i en flickvän. Men det var inte så länge så han försökte att skära av hennes hår. Men familjen ville inte göra en anmälan. Det hade varit mycket enklare om de hade gjort det. Varför ville du ta hennes hår? Det var i vägen. I vägen för vad då? Så jag kunde se på henne medan jag slog henne. Slog du henne? Ja. Vad är det för fel med det? Du ska inte... Pappa? Säg inte det där. Du vet vad som händer. Jag sa ingenting utan var tyst. Han satt och flinade emot oss medans vi körde hem honom. Han gick in till sitt rum och verkar inte bry sig alls. En kväll går jag förbi hans rum och ser hur han skär sig med en kniv och syr ihop. Hans besatthet verkar inte ha några gränser. Han tar sedan en tändare och bränner över såret. Han visar ingen reaktion tills han ser mig stå i dörren. Vad glor du på? Varför gör du så där? Skit du i det. Du ska gå ut ifrån mitt rum innan jag hugger dig, gubbjävel. Jag stänger dörren och suckar. Han styrde verkligen hemmet fram tills jag insåg att vi väntade barn till. Jag och min hustru var rädda att det skulle bli samma sak. Vår son verkar inte reagera på att det skulle bli utökning. Han var då 16 år gammal. Var det planerat ett nytt barn? Gud nej. Det är ju inget bra alls. Vi kan inte få ett nytt barn som blir precis som vår son. Vi pratade mycket om det, men bestämde oss för att behålla det. Men kom fram till att det var nog det bästa att faktiskt behålla det. Per, vår son, han kunde sticka iväg och vara borta i flera dagar. Det var då det kändes som skönast när han inte var hemma. Jag försöker verkligen förstå hur vi som föräldrar kan misslyckas så med hans uppfostran. Tills vår dotter Katja kom till världen. Hon var en vacker tös som var verkligen annorlunda mot sin bror. Hon var tyst och hon var glad när man tog hand om henne. Vi var så lyckliga tills vi kom hem och ser vår son står i köket. Vad har ni varit då? Han ser på vår dotter med ett ondskefullt leende. Så ni tror att ni kan göra er av med mig för en ny? Om det är så ni tror,
Så får det väl vara så då. Han öppnade kylen och tog en öl och gick till sitt rum. Vi vet att detta kommer inte bli bra alls, men vi måste försöka i alla fall. De första veckorna var lugnt tills jag vaknade mitt i natten och skulle gå på toa. Jag kunde då se Per stå i Katjas rum och stirra på henne. Hans ansikte såg mer ondskefullt än normalt. Hans leende var så brett att det såg nästan ut att göra ont, medan han vred huvudet emot mig. Ta det lugnt, pappa. Jag vakar över henne. Du kan gå till ditt rum. Så du säger vad jag ska göra. Jag ber dig att gå till ditt rum. Vi klarar detta. Om du säger så. Han går förbi mig och knuffar till mig och går in på sitt rum. Jag vet inte vad det är för fel på honom. Tills jag en kväll vaknar av att Katja skriker. När jag går in så ser jag min son som håller en kniv som han vrider över hennes säng. Min fru kommer efter och ställer sig framför honom och tar upp Katja. Han försöker sätta kniven i ryggen och då svartnar det för mina ögon. Jag må inte vara mycket för världen, men som yngre tränar jag flertalet kampsporter. Som att kicka in. När jag såg det här, jag sparkade honom så att han tappade balansen. Sedan greppade han tag i armen och vred den åt fel håll och han tappade kniven. Hur fan vågar du lägga din hand på mig? Din äckliga gubbfan! Jag ska fan döda dig! Han svingade emot mig, men jag duckade och smällde till honom med rebenen. Jag gjorde sedan en uppercut som fick honom att falla ner till marken. Hans näsa blöder. Min ilska bara stiger. Han försöker att resa upp sig, men jag sparkar på honom så att han faller tillbaka. Jag vet att det jag gör är fel, men just nu jag bryr mig inte. Jag slår honom. Jag bryter fingrarna på honom. Jag gör allt för att göra honom illa. Det var verkligen en hemsk misshandel. Jag var nästan säker på att jag hade slagit ihjäl honom tills jag hör honom. Sluta. Jag gick ner till min fru som plåstrade om vår lilla dotter Katja. Det var ytliga skärsår på vår dotter. Jag tittade på min fru och hon bara nickade emot mig. Det var som att hon kunde läsa mina tankar. Jag tog upp en matta och la den bredvid honom och rullade in honom. Jag kunde höra hans andningar var tunga. Men jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Han har fått vårt liv att bli ett helvete. Jag tog och la honom sedan i bagagen på bilen medan jag körde ut ifrån stan. Jag körde till ett övergivet hus som var våran stuga. Och jag tog nyckeln, låste upp, gick till bagagen, lyfte upp honom och bar in honom i huset. Jag droppade honom på golvet och såg hur han vred sig i smärtor. Jag såg vilka skador jag hade gjort emot honom. Om han överlever detta så får det vara så. Men jag tänker inte låta honom komma hem igen. Du kan bo här. Men du kommer aldrig hem igen. Om du nu dör här så är det ditt egna fel. Pappa, du kan inte lämna mig. Säg inte vad jag kan och inte kan göra. Det var första gången jag såg en rädsla i honom. Jag gick ut och han försökte att resa sig, men han hade så ont. Jag gick och stängde dörren efter mig och jag åkte hem. Jag sa ingenting till min hustru.
Vi bestämde oss för att flytta. Jag bestämde mig att inte titta hur han har det. Om han lever eller om han var död. Min kära hustru gick bort 2010. Jag minns när den kom och vi hade hennes begravning. Jag är säker, men inte helt säker, att jag nästan kunde se att han fanns i kyrkan, även om han inte ville bli sedd. Nu har du, min kära dotter, barn, och jag har barnbarn. Jag är glad för din skull att du är lycklig. Jag sitter ännu och väntar på att han kommer genom min dörr för att hämnas. Jag vet inte om han lever, om han fan är död. Men en sak ska jag göra om han lever. Att jag är redo att avsluta det jag började med för så många år sedan. Tack för att ni har lyssnat på min berättelse. Ni får gärna dela, rekommendera och se till att det kommer flera och lyssnar. Och gärna prenumererar på min kanal. Tack till alla nya som gamla lyssnare. Och ge gärna en tumme upp om ni gillar min berättelse. Och ha en trevlig helg. Och ta vara på er.